Hello. Åh, hallå. Och vem har vi här? Jag är lite blyg. Ja, men det förstår jag. Första gången var det? Ja. Newbie. Josie the Cozy. Josie the Cozy. Vad är det som är så cozy på dig då? Ser du väl? Wow. Sitter vad tajt där. Ja, det är verkligen. Berätta lite om dig själv, Josie the Cozy. Får du igång den? Jag har lite problem att få igång den till en början, men sen... Sen går det av. Ja, det gillar jag. Sen när den är tänd, då är det tänd. Då är det fan tänd. Alltså, känner. Får jag känna lite? Nice and soft. Yes, yes. I'm soft. Så vad gillar du bäst? Ja, jag vet inte om jag vågar säga det här, men jag har inte gjort det här förut alls. Mm-hmm. Jag har ingen erfarenhet, så jag är helt ny. Oh, härligt. Mm. Spräcka en oskuld. Mm. Hur gammal är du? Jag blir faktiskt 18 om en vecka. Aha, nej, vi behöver inte vänta, vi... Nej, vi har kollat med dina föräldrar. Vad bra. Din pappa var väldigt medgörlig. Ja, han har sagt att han vill verkligen satsa på en karriär. Mm. Och det gäller honom. Inte åt mig. Okej. Okay. Nej, men han är också han är gammal i den här i den här businessen. Så att Okej, då kör vi. Let's roll. Let's roll.